Sydnerkes bokföringsbyrå arbetar som auktoriserad redovisningskonsult med redovisning, bokslut och deklarationer och vill vara en långsiktig samarbets- och samtalspartner till dig och ditt företag när det gäller redovisnings- och taxeringsfrågor. Vill du göra vissa delar själv så finner vi en gemensam lösning för detta. Välkommen att kontakta oss på Sydnerkes bokföringsbyrå. Gärna via e-post lennart.sbb@minpost.nu. Du kan också ringa på 0583 121 30.